Ja, precis. Ja. Det var Emil Andersson, Olle Andersson och Charlie Molin då. Ja, precis. Aha. Vilken som låter. Nej, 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 vi börjar inte innan klockan 10, nej. Ja, mm. Oh, vad bra. Ja, oh, då så, jag har upp med mail med träningstider och sånt då. Ja, oh, jättebra, tack. Hej då. ¿Qué hace, mijita? ¿Qué estás comiendo, mija? ¿La mano de la mamá?